Hallå, hallå! Fred här igen och vi fortsätter med Mystic Quest. Offscreen har jag tagit och rensat ut ett par battlefields här. Och hämtade också ett spell som jag hade missat i trädet som vi var i nyligen. Närmare bestämt Meteor. Lite småtrevligt sådär. Men nu är vi i alla fall klara att gå in i Windia. Kan det vara luftstaden? Åh, vad blåsigt. It's windy in Windia. Where's Norma? Have you seen her? It's Norma. I will buy my cupid lock for 300 gips. Oh, okay. What does that do? Cupid locket. If we demote confuse. Oh, yes. That's nice. Very nice. Yes. Thank you. Are you Otto? Later. I touched a Norma with the tower up north using my Rainbow Road. Rainbow Road? It's Mario Kart! Yay! The powerful wind from Mount Giggle broke the road making machine. Almost stuck there until the wind died down. Like, what's been here? The windy, I kind of taunted. Let's keep on going. The crystal of wind might be in that mountain. Okay. Oj, något här uppe. Jag sitter med en gubbe, jag ska bara plundra ditt hem. Seats again. Oh, where's the bird in the Spencer place? Okay. We can reach the ship off from here. Ah, Spencer's place. Yeah, just det. Som Phoebe råkade kollapsa så skickligt. Mm. Det var ju bra. What the? A chocobo. Really? Enda anledningen att gå upp hit för en Chocobo-referens. Det är ett Final Fantasy-spel, vi lovar! Titta, det finns en Chocobo! Det är inte riktigt, men det finns. Just can't go and play with this wind. Annars är det fullständigt säkert att leka runt på taket. Så det, kom ihåg det, barn. Ni får vara på taket och leka så länge inte blåser. Mount Gale it is then. Vampire! Nu är det faktiskt en riktig vampyr. Det är också ett vampyr! Mm.
poof. Missed. Good job. Welp. Okay. Where's the hair door? Live! Haha, I made more confusion. Okej, kan vi faktiskt försöka träffa fienden den här gången? Så det är framsteg. Fusk, hur ska jag döda ordet då? Nu. No. Oh, god damn it! Oops, jag var lite hastigt där. Well. Whatever. Det är som att det är ont om magi direkt. Nej. För den saken ska du behöva för att inte slösa på. Drappull! Jag får komplicera saker nu. Dragonclaw OP. OPAF. Empire. Det var det som är skräckin jag gjorde vampyr direkt. Oh ja, vi får en bättre än Twilight. Det var inte snällt. Where do I go? So many ways. Right. First way. Get to that. Jag bryr mig bara om fina kister. Missed.
Ja, damn it. Not strong against death. Which is odd considering you're a vampire. Really? So you're the one who's drained the crystal wind's power. Nah, it's busy. Okay. Twitter is red from in the fall. But you'll never eat him. So, nah, I need the eye, Pazuzu. A dollar hand. Ooh. Celty, is that you? Ingen fattar den referensen. Vad ska vi ta för något? Wait, varför inte? Ow. Welp! I couldn't go better. Fine, you're resized it. My dog. I'm sure I'm cure here to get some. Ow. Nu kan vi fokusera på skurken. Det är svårt där då. Ja, så. Gundance. Mist! No. Cure the hero. Aw, sucks hissed. Fint, han sitter kvar där uppe. Liksom, nej, nej, nej! Allt är helt okej. Hästen bara vilar lite. Bryr inte om det här. Fire? Fire! Strong as fire. Okej, not fire. Thank you.
Det blir mycket större på gruppen. God damn it! Vi kör en yxa. Yay. Puff. Hopp. Se. Det blir lite tid med att kolla runt här. Se om det finns några skatter jag kanske missat någonstans. Jag tror att det finns. Det finns någon skatt i alla fall här. Sen efter vi får ge oss efter den här Pazuzu. Stop healing! God. Stop biatch. Nöta på den helt Kaylee förr eller senare går det säkert ner. Come on, Rainbow. Mine, give me. Out of my way, vampire. Helm. Ja, mer skydd bara. Inga särskilda andra effekter. Okej. Okay. Good. Då är vi väl färdiga här då. Nu ska jag se om någon här känner till någon Pazuzu. Suddenly stopped. I'll try to make the Rainbow Road. Okay, so then the dollar hands into your socket of Inden. I guess. It worked! Although we're gonna save Dorma and the Crystal. Right! In the tower you'll see switches on even numbered floors. Flick the switches with your axe. Obviously. Then the elevator won't go past that floor. I first could do scope, but never mind. You know what? Fine. It's fine. What? Room service sister. Fit på minibaren.
Ugly ass rainbow. Pazuzu's Tower! Here, Norma! I'm so afraid that I will find me, now I can go home! Yeah, it's waiting for you. Så du var bara här precis i utgången och kunde gått ut där. Varför var du ens i tornet? Det var kallt ute. Whatever. Fine. Let's kill some monsters then. Some dungeon. I was waiting for your little beasts. And he runs off. Alright. Every minute is fooled. Ah, beholders! Ser inte riktigt ut som de beholders jag var med i för sig. Fågelfan! Ow. Like that. Hey. Beholder. Stop that. Shoot your beat. Manticore. That's not good. Tvätt! Ja, så missar ni inte skadan när jag är sen.
swing. Jag vet inte vad det är för tänder som säger swing. Oh, would you stop that already? You know what? No. Chimera. Hey. Nice kingdom. Hey, nice rainbow too. Really? Behold, Boulder. No. Ow. Bostier. Is it more? I need a good deal. Strong against everything except death. Can't blind me! I see everything. Another day to get him blind and when we're coming back to some boulders. Okay, now we got your favorite bundle. Spänn dig själv. Och lite... Dustiskt. Yay, I level. Rainbow, and then I swim blind you again. Leafy!
Dalatos. Dalth. Dalth hadn't really done with the fire. Alright. Into blinding. Gubber, hooray, sorcerers. Rainbow. Behöver inte bevisa att vi är värdelös. Ow! Gubbjävel. That's Rainbow! Min gubbe som ligger ner, varför är det svårt att träffa den? Jag är hämnd för att du dödade till Rainbow nu. Sure.
actually. Can you be less suck, please? Typen nu. Thank you. Så där, nu på toppen av tornet. Au. Goddamn petrify. Kaylee! Well. Got it. Let's see. Heal, heal, heal. Not actually heal. I want the spell that heals, not the spell that's called heal. I know it makes no sense. Also here I am. Forever healing. Stone, I don't like stone. Stop healing. Thank you.
just die already. Jobbävning borde få hela tornet dras ihop. Visst, väldigt stabil torn. Hooray! More heals. Heals for days. Rainbow, why are you both so useless? Jesus! Rainbow, for fuck's sake, are you even trying? Skada här sidan. Bort med det. Nej, det funkar inte heller. That's nice. Big! Och så står det inte. Visst, sure, why not? That's fine. It's fine. Funkar den? Den absolut inte behövdes. Låt den göra. Vi kör bara. Jo! Gå away! Thank you.
Panik! Oh, that's Peachy. Come on! So much bullshit! Oh my god! Please, actually do something. Shit. Ugh. Why? Den insta-death-attacken behöver inte lyckas varje gång, vet du. Whatever. Win. Screw you. Snake ladies, okay. Let's kill the snake ladies. Okay. Så vaknar hon av det. Okej, Nagas är inte med om det, det var det. Chest to worry. Birdie chest. I want it. Watch the chest! Stop healing. Good thought. Fick ni gubbar. Hey, Flare. Hey. Alla spells må ha. Så kan vi hålla på. Finally.
en yxa. Whack! Okej. Hissen går fan inte vara här dock. Så, vi går hit då. Magasen är inte så jobbig ändå. Som en gubbfan och manticores. I don't like your quirks. Onward. Stop that. Ja, bättre att kasta Quaken till. Det kommer liksom ingen vart när vi gör så här. Kaylee. Die, motherfucker! Rambo! Why? Rainbow, it's all or nothing. So. Ooh, so first. Sweet. Så ska det se ut. Så ska en strid tas. Där var det bara kister som stod i. Att sparka åt i huvudet senare med tanke på det här fantastiskt omständiga tornet han byggt. Det här ser ut att ta en stund till, så jag tror att vi bryter där för den här gången. Så hörs vi och ses vi nästa gång. Ha det gott så länge. Hej då!